Det är dags för en kurragömma här på Bodaborg. Det är 80 rum att välja att gömma sig och vi kommer köra alla tre våningar. Vi kommer alltså ha tre team och en ninja som kommer gömma sig idag. Kolla på det här. Här har vi team nummer ett. Det har vi Alexandra och David. Tror ni att de kommer vinna? Skriv där ner nu. Vi har våga ninja master som kommer rocka loss själv idag. Jag kan säga så här, jag har med mig snacks och grejer, ni kommer aldrig hitta mig. Vi ses imorgon bitti. Vi har Tyra och Harry som är ett excellent team. Hörni, slå inte ihjäl er idag. Kan ni bara inte göra det. Skrik inte för mycket heller. Nej. Och sen har vi Vilja och Mark. Så att här har vi alla teamen. Må bästa man eller kvinna vinna dagens challenge. Ni har 10 minuter på er, så det är bara klara, färdiga, ha det gott, hej. Hej, chilla. Hela vägen upp. Men jag kanske tar den. Avslöja ingenting för mamma bara. Typ eller inte. Vi ska eftersom man får avslöja människor i den här chatten, så ska vi så här fejka bilder. Inget skop. Vi ska fejka bilder. Okej. Tack. Ja. Jag tror det var skitbra. Kom med. Och så tar vi en bild på mig. Okej. Vi tar dig såklart. Okej. Danne, skulle du vara piraten? Jag vet inte vart jag kommer vara någonstans. För det är jättebra. Men jag kanske tar den. Avslöja ingenting för mamma. On the same thing. Kolla våning två först. Okej, jag är astaggad. Här är Pandoras box. Sjukt enkelt. Här. För nu är det så här. Den som fuskar bäst vinner. Så är det bara. Och jag kommer vinna. Så är det bara. Jag tänkte du såhär, snitchar ut dem sen då. Där, nu har vi bild på er. Sen gömmer oss en gång till. Nu ska vi bara gå till piraterna och sälja oss. Piraterna? Vad är piraterna nu? Det är ändå. Jag kan inte det här stället. Ingen kommer hitta mig. Vad gör ni för något? Titta runt bara. Ja, ni kommer vara on the move sen. Nej. Hitta ett rum där man lätt kan liksom springa ut åt båda hållen. För då har man öppnat en dörr, då sticker man åt andra hållet. Jo. Det är typ det bästa. Och jag tror det var sån på våning 2 eller 1 hade de många såna. Vi hann inte reka ordentligt här uppe, så nu ska jag bara reka sista. Jag vet inte ens vart vi ska. Bro, det där är fett läskigt. Här är tre trappor. Det där var läskigt. Jag blev rädd. Nej, jag går inte in där. Nej. Hitta någonstans där vi kan gå igenom ut. Det är fängelse. Oj, vad läskigt det där. Det var ju fucking typ. Ska du springa ner en morgon eller? Ja, vi är det. Kom. Vill ni ha chansen att vinna ett presentkort för hela familjen att kunna bruka på Bodaborg, då tycker jag att ni ska kommentera nedan varför just du vill vinna det här presentkortet. Och glöm inte att likea och kommentera. Når vi 2000 likes så kommer vi övernatta på ett spökhus. Det är ett jättekonstigt myskohus som tydligen ska vara jätteskrämmande. Jag har aldrig sovit över på ett spökhus förut, så det kommer bli jätteintressant. Jag vill inte dö. Det går ganska bra. Shit. Ja, vi kommer. Jag kommer. Här är frågan. Okej, men första frågan är, varför har David och Alex inte varit med vidare så mycket på senaste? Jo, för att vi har varit fullt upp med andra viktiga saker, men nu är vi tillbaka. Som jag vet att ni älskar oss. Nu börjar vi med en sån här skål. Är du dum? Hämta en av det. Ja. Vi delar det. Äter först insändning. Skål. Nej. Gott. Vi vinner, jag lovar. Och när vi ändå är här så måste vi dela ut en julklapp till en av er, en liten giveaway, så att ni har chansen att tävla om ett presentkort för 5 personer till med polarna hit eller familjen. Och det enda du behöver göra för att vara med i den här tävlingen är att skriva en kommentar här nedanför varför just du skulle vilja vinna. Så drar jag en av er lycklig vinnare en vecka efter vi har laddat upp den här videon. Men nu är det faktiskt dags att leta efter våra deltagare, så glöm inte att skriva: vem hittar jag först och vem tror du vinner idag? Jag kommer att gömma mig här. Nej! Jo, det här är mitt ställe. Det har vi snackat om. Men säg ingenting till henne för hon kommer att vilja ha mig. Men hjälper du mig att stänga till? Gud, jag visste inte man kunde göra så. Wow, smart. Jag är fucked. Hejdå! Vad fan? Jag har ingen nyckel!
Du har ingen nyckel. Jag har ingen nyckel. Men Tyre, vem har nyckeln? Han där nere. Det är ingen som har nyckeln. Då måste vi be honom hämta nyckeln varje gång. Eller hur ska vi släppa ut då? Vi kan säga så här. Jag är fast här. Ja, nu får du vara där. Jag har ingen val. Lycka till, vi ses sen. Det gör vi. Ja, vi. Det är inte vårt problem. Nej, hejdå. Nu är det så här. Jag kliver in här. Man ska slänga lite bollar. Så här. Tjoho! Nej. Och träffa hålen. Där ja. Och det är låst. Man kan säga att Tyra. Att det är låst. Så det var svårt för mig. Men. Jag har bra utrymme. Eller inte. Tyra har ju låst in mig. Hon är smart, den tjejen. Hon kommer berätta vart jag är. Och hon kommer att se till att Malin hittar mig först. Tyvärr. Och jag har inte numret till han med nyckeln. Så att jag är rätt körd just nu. Och det känns jätteirriterande. Så jag litar på dig, Tyra. Jag litar på att du inte säger någonting till Malin om det här. Men man kan säga så här ser det ut att jag gör med mig. Här är hålen man kastar in bollar i. Inlåst, kommer ingenstans. Vi får se hur det här går. Okej, lite innan hon har börjat gått ut, då hittar vi ett nytt ställe. Så nu väntar vi bara så att inte folk ska hitta oss. Och liksom skriva vart vi är, som ledtrådar till Malin. Så vi måste chilla här, en stund. Så här ser det ut. En djungel, här har vi en elefant. Vi har lite fågelkrypper. Det händer mycket. Ja, verkligen inlåst. Okej, så nu måste vi... Det där var faktiskt ett bra ställe. Det där var jättebra, för han kommer gå bakom och ställa sig. Man ser inte honom alls. Här var Animal Kingdom. Den här var bra. Åh, oh, jösses. Det är faktiskt lite trångt här, alltså. Tyresön. Ja. Vart hade vi tänkt oss? Va? Jösses, vad häftigt. Nej, men det här är jättebra. Jag tror inte Malin vet att det här stället finns. Jag tycker det kan vara vårt liksom så här reservplan. Ja. För tid att äta godis. Ta godis bort sen. Ska vi gå ut här? Alla har gömt sig. Det var det värsta stället där. Har ni inte hittat något? Nej. Ja, jag vet. Kom. Upp. Åh jävlar, där har... Nej, men ni kommer att smitsa ner oss. Men det finns ett annat ställe med lås. Laser trap. Åh. Ska vi bara gå till Pandora, det där konstiga rummet? Alltså. Eller så går vi bara till piraterna. Där, vid den där. Nej, men nu ropar han. Göm oss med dem, kom bara. Va? Ni får lyfta oss. Inget ställe. Nej, det blev rött för att vi öppnade den dörren. Oh. Kom, Alex, nu sitter jag här. Kom. Ska vi vara här? Stäng den, då kanske. Oh shit, nej, gå ut. Vänta, stanna här. Vill du vinna ett presentkort för 5 personer? Allt du behöver göra är att skriva varför du ska vinna i kommentarsfältet. Jag hörde något. Oj, vi vinner. Där kan jag klara, vi måste klara den här nivån. Lugn. Shit! Vad rädd jag blev! Grabbarna Grus kom och spela. Och de såg inte mig. Pulsen slår hårt. Godis är kvar i munnen. Bolla fastnat en pock. Jag har någonting att leka med! Ja! Jag lovar inte att du rör dig mot här. Ska vi gå in här? Kom. Du kan. Alex, här, kom. Här. Vi är på våning 3. Hon börjar på. Hallå. Vad är
säga nej. Vi är jättemånga. Vi har ett från vadå, vi har ju Janne som hjälper. Jag har väl fett. Hörrni, hallå. Du måste skynda oss för Malin letar nu. Jag vet, har vi börjat? Hon har väl börjat för länge sedan? Nej. Så ropar inte hon nu så här, nu kommer jag. Den är ganska smart här inne. Om hon står och försöker komma in här, då kan vi höra fram. Du kommer att gå in där, då kommer den låsa sig. Och då kan vi springa ut här. För om hon då hör att vi börjar springa här, då vi kommer den låsa. Vi var där förut, syskon. Ja men kolla, vi kommer att vara ånden. Men den här låsen går ner till våning ett. Ja, om man går igenom hela, ja, men vi tänker bara stanna i första rummet. När man har stängt den dörren, då öppnas den dörren. Det lyser grönt, så då kan man gå igenom. Okej. Gud, när vi står här och snackar, då kommer man hit. Malin kommer knata upp här och bara... Ja, vi måste verkligen med oss nu. Kan vi också gå in mer? Om vi måste samarbeta. Alltså i princip, så om vi alla bara springer in... Vi håller fast alla dörrar, så vi kan öppna och stänga någonting. Gud, vad fint. Ska vi göra det? Då ska hon bara, jag kommer tillbaka till er. Kommer det funka? Ja, kör. Okej, nu ska vi kolla om vi har fått en sms av chatten. Malin har skickat något, ute och jag kommer att leta efter er eller dig, so you better watch out, here comes Malin. Det var väldigt läskigt som du kom. Okej, hon kan komma när som helst. Nej, hon kommer se. Nu ska vi se här om någon har hittat något jäkligt bra gömställe, och det är 3 våningar. Det här kommer bli svettigt, men det kommer bli så sjukt kul. Och jag tror att de är taggade på att avslöja varandra också när det väl är dags. Så kommer ni hit till Boda Borg. Fantastiskt ställe. Alltså helt magiskt. Gör inte som jag gör. Det är absolut förbjudet. Bara så att ni vet det. Stay tuned for more. Den som fuskar bäst vinner. Så är det. Så har det alltid varit. Så kommer det alltid vara. Tjo! Jag glömde ju helt bort specialnyckeln där jag kom in bakvägen i alla rum. Nu kommer de inte kunna komma undan. Vi kommer bli hittade. Nej, men hon vet ju inte den andra ingången. Kom ihåg. Som vi hittade sen. Vad är det här? Kommer ihåg när vi gick vidare? Hon vet inte att det finns. Det är jättelitet. Alltså jättelitet. Och om ni undrar vad Thomas är, så är han hemma. Han har börjat sin penicillinkur. Han har fortfarande sitt ryggskott kvar, så han är verkligen hemma och kurera, så att han kommer fortsätta vara hemma nästa vecka också. Men han hälsar så jättemycket till er, och han saknar er verkligen jättemycket. Så det skulle betyda sjukt mycket för oss om ni ville tumma upp den här videon och gärna prenumerera på kanalen, för det kommer fler galna videos, det lovar vi. Men jag håller för den dörren. Hon känner att Malin är lika här. Då kommer Malin kanske gå runt så att vi håller fast den. Då kommer hon gå runt, men så jag hör då, så hoppar Tyra in här, vi håller upp den här dörren, sen håller ni för den dörren. Jag förstår inte ett dugg av det jag sa, men ja, absolut, det är jättebra. Jag är så glad för min lilla godishylla. Och att jag tog med mig godis och dricka. För nu har det gått lång tid, jag har suttit i det här trånga utrymmet, jag får knappt plats med axlarna mellan, så man får stå lite snett. Får lite ont i ryggen när man sitter ner, men hon kommer aldrig hitta mig. Och det är ju det som är målet. Nu har vi varit här kanske 1,5 timme. Skoja! Nej, den där var helt... Vänta, vi i den här spökvinden. Det här huset är från 1905. Vill ni se att vi gör en sleepover på spökvinden? Det är alltså ett gammalt hus. Det sägs att det spökar här. Och även en kurragömma. Tror ni ens att vi vågar det? Om ni vill se det, 2000 likes på den här videon, då åker vi dit. Nu sitter vi här i ett litet rum.
man, kolla här, man går in. Vi ska se. Vi tror hon gick upp. Där, du kan öppna dörren. Yes. Då kan jag hålla i den här dörren. Tira, hon kommer hitåt. Hon kommer till den dörren. Jag hör henne hosta. Du är framför kameran, men jag kan inte ha lampa på samtidigt som jag pratar till en. Har du varit på Bodaborg någon gång? Ja, det finns ett rum där man ska rulla bollar in i hål. Jag har lyckats krypa in bakom de hålen. Så kommer Tyra och låser och går. Så jag är helt inlåst och kommer ingenstans. Ja, men som man brukar säga, den som fuskar bästa vinner. Alltid. Så... Är det inte så? Så är det, och jag hoppas att inte Tyra... Ja, men du kanske inte någon kommer gå in där, för att du är inlåst. Då tänker hon ju inte aldrig att du är där. Men exakt, men skvallrar Tyra på mig för att vinna? Om hon skickar ett meddelande till Malin och säger vart jag är, då är jag fucked. Ja, jag litar på dig, gubben. Det är du och jag i samma team nu, så alla i kommentarsfältet får skriva Danne vinner Kröjomannen. Ja, men du, lycka till, så hörs vi sen då. Och krya på dig. Nu har jag skickat iväg första meddelandet till gruppen här om att försöka avslöja varandra. Så att nu är det dags att lyssna. Här är den tomkrigen där Tyra och Harry och de var häromdagen. När de typ... Jag såg sen på videon att de smög ut i den här dörren. Ah, jävlar, mitt huvud! Fy fan, vad gör du skitont? Aj! Men det var där. De har lämnat spår efter sig. Okej. Kom! Vi ska jobba här. Håll din dörr där. Bilden. Ser Danne smyga runt hörnet här. Tyra skickade för 3 minuter sedan. Jag hör ingenting. Danne skriver nej. Tyra skriver. Han gömmer sig på Lazy Trap. Var i snabbmålen, det var inte en chans. Danne skickar det här. Sablar! Vi får sluta! Har du svingit upp till? Jag får panik. Vad ska vi göra? Vi kommer bli hittade. Vi kommer bli hittade. Vi måste ut här. Det går. Jo. Ja, varför inte? Jag har suttit här i min ensamhet rätt länge faktiskt. Och jag börjar bli uttråkad och trött. Och jag skulle gärna vilja flytta på mig och komma till ett nytt ställe. Då det är trångt. Det är tråkigt att vara ensam. Jag hade velat hitta någon gäng och sprungit med dem. Men jag är inlåst. Tyra har låst in mig. Jag kommer ingenstans. Det lät som att Malin var här och lampan gick från röd till att den var släckt. Så det betyder förmodligen att ingen är här inne. Så vi tror att Malin precis gick ut vid dörren här ute. Så vi tror att vi är chill för nu. Fan, vad scary.
kommer inte in där. Ja, vi får ta nödutgången. Ja, just det, det sjuka nu. Gud, vilken mindfuck. Nu har jag gått upp. Hörde ni det där? Jag kom, spring. Ja. Nej, jag hörde henne vara helt utanför. Nej, håll för dörren. Vad gör du? Jag hör någon springa. Jag hör verkligen någon springa. Ska vi bara gömma oss här? Nej, nej. Bakom den här? Okej. Vi bytte plats, men nu sitter vi på våning 2 bakom den här kassasaken. Det här är det bästa idag. Oh my god. Alltså ni är för bra. Jag tror att jag har gått förbi här typ 10-20 gånger. Alltså vi har flyttats på. Nej, först. Jo. Men nej. Så här, ja. De andra har faktiskt varit med några gånger, ja. På kurioman. Man ja. Blir bättre. Så att du är sugen på revansch på ett nytt ställe, ja. Eller hur? Ja. Och du med? Samma här. Malin, öppna! Hur känns det? Ja, det känns... Men jag har inte hittat först. Nej, vi hittade först. Åh, vad skönt. Du hittade 3. Jag kom inte in. Ah, ja. Va? Men var är din kompis då? Ja, hon är försvunnen. Mm. Hon är... Får man sticka? Va? Nej, men alla regler är egentligen tillåtna. Det är väl, har inte du lärt dig det? Den som fuskar bäst vinner ju på kanalen. Jag går inte i. Eller vad ska jag? Hon är på våning. Hon är längst. Försök. Ser man mig? Men kom då. Du kan vara med mig. Jag vaknade precis, jag kände precis att jag hade en liten dipp.
De här väckte precis mig. Oh my god, jag såg inte det, det var skitovanligt. Jag kände typ så här när jag filmade dig. Jag bara... Och så vände jag bara och jag bara... Det finns inte en chans att de ser att han skulle vara här inne. Det går liksom inte. Okej, ni får se om det blir varmt eller kallt, okej? Okej, ja. Varmt eller kallt? Det är kallt alltså. Är det kallare? Ja. Ja, okej. Okay. Men han här... Så fan då, jag visste att han skulle vinna. Ni måste ge mig ledtråd nu. Vatten. Vatten. Men det finns inget vatten här. Det kan vara i... Okej, okay, jag vet att piratbåtar. Vi går in och kollar på piraterna. Där inne, det går inte ens att liksom... Nej, men då... Nej, du driver! Danne! Va? Nej, men... Hur har du kommit in dit? Nej, vet du, tävlingen är att man tar liksom en sån här kanonkula. Och så kastar man på Danne. Men alltså, hur kom du ens in dit? Det finns en lucka där. Och när jag kröp in här... Ja. Så var det så att Tyra bara låste den och gick. Så Tyra? Så jag liksom inte ta mig ut. Ja. Jag hoppas innerligt på att han som äger här stället nu inte har gått hem. Utan han är kvar här och nycklarna någonstans. Ja! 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 Jag är trött. Ja. Jag har ont. Du visste ju att du skulle vinna. My god. Det är massa snabbar. Ja, okej, såklart. Nej, men alltså vet du, Daniel, det sjuka är att du är ju en sån ninja på Korema. Ja. Alltså på riktigt, om det är någon som tror att ni ens kan utmana Danne, det här är inte ens ett skämt. Det är inte ens ett skämt. Du, alla Koremorna du har varit med på, då är det så här, du kommer få berätta vart du är. För annars kommer vi aldrig att hitta dig, eller jag kommer aldrig hitta dig. Ja. The one and only. Igen. Ja. Och det gäller ju att hitta de smutsigaste, mörkaste... trångaste utrymmena som finns. Kanske där bakom. Ja. Bakom en klättervägg. Yes. Jag vet inte. Eller något annat mörkt utrymme. Det som fuskar bäst vinner. Så är det bara. Så har det alltid varit. Ja. Så kommer alltid vara. Vi släpper ut fången här. Hjälp mig! Jag vill inte vara kvar här inne längre. Det känns det som att det var skönt att låsa in Daniel sen. Det var jättebra. Välkommen ut. Woohoo! Hej! Sådär ja, dagens vinnare. Jag vill först bara lämna ett stort tack till vår kära Tyra. Yes. Som inte avslöjade för dig vart jag var någonstans. Ja. Även fast hon låste in mig och visste vart jag var. Nu är vi klara med Koreaman. Danne vann. Jag visste att han skulle vinna. Det är så jävla roligt att han har så galna gömställen. Tyra, du var dock jävligt grym och ni skrämde skiten ur mig. Så den ska ni ha. Jag hoppas att ni gillar den här videon. Tumma upp, 2000 likes. Då gör vi en kröp på ett riktigt spökhus från 1905. Som ligger en bit härifrån. Så att vill ni se mig vinna på ett riktigt spökhus som ligger en bit härifrån. Ja, 2000 likes. Och vi tävlar ut ett presentkort i dagens challenge. För ett presentkort för 5 personer. Skriva ner för varför du skulle vinna. Ja. Jag ska vinna. Yes, perfekt. Ha det bra. Hej. Hej.